Vällingby. Torsdagen den 30 juli år 2020. Klockan är 17. Så, nu verkar det ha lugnat ner sig. Inspelat Vällingby. Bräckegatan. Torsdagen den 30 juli år 2020. Så. Får jag hoppas att det här vattnet rinner undan. Här brukar bli stopp ibland. Oj, nu ser jag det. Nu har det runnit över så det rinner ut på gatan. Vad bra. Klart slut.